Hej, jag heter Per-Olof Sternhammar. Jag jobbar på Himmelstalundsgymnasiet och jag ska visa hur man jobbar med målverktyget specifikt prognos. Hur man ställer in det i ett rum och hur man aktiverar det. Först så måste man ju ha ett rum. Man måste ha deltagare. Och när allt det är klart så kan man börja med att lägga in prognosverktyget och det ska ju dyka upp här bland de andra och ska se ut så där, mål. Jag ska lägga in det i det här rummet, kommunikation. Och jag går in och väljer anpassa verktygspaket. Jag väljer nytt verktyg och leta rätt på mål. Det här, den där killen som ser ut att kissa. Markerar och trycker spara. Då dyker det upp här. Vill jag att det ska ligga längst ner och det kanske jag vill, så är det okej. Okay. Annars kan jag ändra på det. Välja att flytta upp. Men jag tycker det passar på bra längst ner. Jag kan välja att byta namn till mål, från mål till prognos. Men jag tycker mål funkar bra. Spara. Nu är det nästan klart, men jag måste gå in på mål och fixa till det. Och nu råkar jag ha gjort det här i förväg, men så här gjorde jag. Gamla inställningar verkar ha sparats här, men så här gjorde jag. Jag trycker på prognos här och letar rätt på kommunikation. Har jag redan dykt upp där, men jag visar hur jag gjorde. Jag trycker på kommunikation. Kommunikation och det var det målet jag har aktiverat. Dubbelklickar måste man göra för att det ska dyka upp här. Och på något mystiskt sätt var det redan ordnat i det här rummet. Så väljer jag spara. Klart. Rum, trycker på mål och här finns allt. Skulle jag nu vilja bedöma mina elever, gå in på kommunikation här. Jag valde alltså kommunikation och dyker alla elever upp. Och så har vi de olika nivåerna. Nivå 1, nivå 2, nivå 3, nivå 4. Och nivå 1 är ju så kallad streckvarning. Nivå 2, F-varning, insats krävs för att nå lägsta kunskapskrav. Nivå 3 är ju godkänt och nivå 4 är mer än godkänt. Bra. Här kan jag trycka för att bedöma eleverna. Nu ska jag inte göra det, men det är bara att trycka på de här ringarna, plupparna. Och nivå 1 naturligtvis den första och så vidare. Slut.